Vladan Ibrahimovic, 47,5 i fjol. Det är konstigt att de stora jävla fötterna kan trolla med bollen. 45. Välkomna hit, pojkar. Välkomna hit, Zlatan, men framförallt välkommen till dig, Yxel. Vi tyckte vi skulle utnyttja dig lite grann, Yxel, med lite goda råd, va? Därför som du vet så satsar vi ordentligt i MFF på ungdomarna. Och Zlatan tillhör ju en av dem som är lika lovande som du var vid den åldern. Men Zlatan, han har varit lite för jävlig i år. Han har rekord i år med 350 timmars frånvaro i skolan. Var det inte det, Zlatan? Ja, men så. Och han lyssnar ju inte på gamla gubbar. Och så tänkte vi när du då är hemma så kan du ju tala om för honom hur din uppfattning är. Varför är det viktigt med språk? Ja. Jag menar, du funderar väl fram till att bli proffs också. Det förmodar jag. Det är det som målet. Och då är det mycket viktigt med språk bland annat. För då har du mycket lättare till allting. Hur säger du själv på det? Ja, det är klart det är viktigt med skolan. Men jag tänkte jag bara på min fotboll därför att jag gick till skolan. Ja. Men ja, jag ska börja nu efter jul. Jag ligger i med det också. Det är bra. Vi spelar match här inne mot Brönby. När ja, du blev lite arg på en av dem. Ja, ja. Jag gallar mig. Nej, men jag gjorde en tackling på en. Kanske jäkligt full tackling som jag borde få rött kort. Men det fick jag inte, så började bli alla aggressiva i deras lag. Så började de jaga mig den enda. Jag blir ändå utbytt så jag klarar mig. Shit. Glömmer jag aldrig. Nej, det var ju inte bra alls. Det slutade med att de ringde från Brönnby till mig och sa att vi har spelat tusentals matcher. Vi har aldrig varit med om något liknande som hände här på Malmö stadion.